gick ner direkt efteråt i den situationen. Boateng ner, här kommer Marcus Karlsson. Och i nästa läge då är Rabi för skottet då från Hammar. Snyggt, Elfsborg. Ja. Men det, ja, det är Kosara mot Boateng. Vi kollar här igen på den här situationen. Ja, först och knät. Rabi. Hon kunde igen i Rabi, men istället det här läget då för Nalic. Nalic! Har vi den här situationen. Kolla, Rabi, vad stark han är. Vilket av domar som lämnar fördel här. Och Nalic i djupet. Det är inte alltid vi ser det, men det vi vet är att han har löst. Mm, och då kan det här hända. Rabi kommer i läget, håller i den, har med sig Besara, och så skjuter han där istället. Mot Bernhardsson. Här kommer Bernhardsson då mot Strand. Bernhardsson har med sig Åkens här ute. Jeppe Åkens får inte ordning på avslutet riktigt. Och Elfsborgsbänken är rasande och menar på att det ska vara rött. På Strand, den förre Elfsborgsspelaren, som ju satte rekord i antal varningar för ett antal år sedan. Och han har en del röda kort på sitt... Och han klappas om av Hammarby-spelarna. Den här situationen triggar igång både på läktarplats och på planen. Den våldsamma satsningen Strand mot Valdimarsson. Här har vi det igen. Ja, det är, han är fullpumpad med adrenalin när han går igång. Simon Strand är ju helt klart sen på det med tanke på hur han träffar när bollen har gått iväg. Kolla nu, kolla nu. Bollen har gått iväg, där kommer Simon Strand. Men då bedömer domaren att det är vårdslös tackling. Inte våldsam. Nej, det måste man skilja på. Men nu ser det bra ut. Här kommer Strand. Simon Strand. Och läget då! Han får lite bakom sig i Besara när han ska skjuta där.